Ja, är vi redo eller? Ja. Så som framförda av Gud själv här på Göta Lejon, via den svenska ståuppens bad boy, Magnus Bettner, äro Guds sanna ord. Pang på rödbetan, nummer ett. Ni skall inga andra judar hava. Inte mig. Gudar. Ha? Gudar ska det vara. Ja. Det var så oerhört länge sedan att ni inte ens kan föreställa er det. När var det? 23 oktober. Det var den 23 oktober. Jo, vilket år? 04. 23 oktober 04. 4004. Ja, 4023. Det är för dumt alltså. Ge om honom lite grann. Har vi inte etablerat att du är opolitlig i sådana här sammanhang? Jo, det har framgått. He's all you got. Han kan säga vad som helst och du uppe. Fan, det här låter inte bra 04. Det kan inte ha varit liksom 15 år sedan. Jag har just pratat om fruktansvärt länge sedan.